Stefan har nyligen köpt en äldre begagnad bil, en Volvo årsmodell 74. Han köpte den till ett relativt hyfsat pris av en arbetskamrat. Stefan var mycket väl medveten om att bilen hade en del rostskador när han köpte den. Men maskinellt var den i hyfsat skick. Automatlådan funkade fint och injektionsmotorn lät bra. Bilstorleken, det är ju en kombi, passade honom också fint. Nu gäller det bara att bilen inte får för mycket anmärkningar här på bilprovningen. Karossen är ju ganska rostskadad, men för övrigt verkar den ju bra. Ja, så det är jag. Då var det klart då. Tack så bra. MIG-svetsning för GDS Proffs. GDS, det betyder gör det själv. En videoproduktion som visar ett sätt att spara pengar. Tjenare, hur gick det på besiktningen? Det gick bra, den är godkänd, men de tyckte att den var ganska rostig. Ser väl inte så farligt ut? Stefan och Ove är grannar. Båda två är praktiskt lagda och har rätt mycket gemensamt. Ove har förresten tidigare arbetat inom bilbranschen. Ja, här finns det ekonomidelar att köpa. Så kan du få låna verktyg och MIG-svets utan mig, så det här är lätt att fixa. Stefan jobbar som säljare på en verkstadsindustri. Han har därför fått lära sig lite utav varje. Och det var också därför självklart för honom att nappa på Oves förslag och fixa rostskadorna själv. Ove har ju lovat att assistera och visa hur de olika arbetsmomenten ska utföras. Det första Stefan gör är att ställa upp bilen på pallbockar så att det blir bekvämt att jobba. Pallbockarna är inte bara praktiska utan gör också arbetet säkrare. När man själv ska arbeta med bilen är det viktigt att veta vilka delar av bilen som tillhör den bärande konstruktionen. Vänster framskärm är i mycket dåligt skick och måste bytas. Tjena! Tjena Roger! Här kommer jag med MIG-svetsen och lite andra verktyg som du kommer att behöva. Toppen, jag har precis tagit loss skärmen. Ja visst. Ja, du måste skruva loss huven. Ta loss gångjärnet där. Och demontera de här alla kablar som är här. För du ska ju komma åt och svetsa och så sedan. Just det, annars bränner jag. Skrapa bort underredsmassa och sådana saker. Det går inte att arbeta på det som det är nu. Okej. Det ser bra ut där du ska svetsa. Ta upp den där biten nu ska vi se. Måste den här passa här så med hålen. Nu kan du rita utav. Markera. Ekonomidelarna är tilltagna så att de gott och väl täcker de normalt rostskadade ställena. Och så tar du bort den här biten. Då klipper du en centimeter ovanför den här ritsen här. Så gör du likadant på den sidan. Med plåtsax, bågfil och en sån här slipmaskin tar Stefan bort de rostskadade delarna. Där bitarna är svetsade fast i chassit slipar han som här bort svetspunkterna för att få loss biten. För att kunna passa in bitarna rätt fäster han dem provisoriskt med plåtskruvar. Innan Stefan svetsar fast ekonomidelarna kollar han så att skärmen passar och den verkar ju sitta fint. Så är det dags att börja förbereda för svetsning.
Här ser vi hur Stefan har borrat 5 mm hål med 30 mm mellanrum som han sedan ska svetsa fast ekonomidelarna igenom. Svetsstället måste vara helt rent. Skyddsglasögon är ett måste vid såna här arbeten. Ja, då är det klart att svetsa då. Ja, jag ser det. Men det här är inte samma maskin som det hade i höstas. Nej, den är ny. Och den är väldigt lätt att hantera. Du ansluter den. 220 volt gjorda stickpropp. Sen kan du ställa in i 5 steg här med det här vredet. Och jag tror på den plåttjocklek du ska arbeta i här så är det lämpligt med läge 2. Lägg märke till att återledarklämman ska fästas så nära svetsstället som möjligt. Kontaktpunkten måste vara metalliskt ren. Vid all elektrisk svetsning måste man skydda sig noggrant mot strålningen från ljusbågen. Därför använder man svetshjälm och svetshandskar. Observera att Stefan också har täckt över ömtåliga delar av bilen, som till exempel glasrutorna. Vid bilreparationer bör en brandsläckare av pulvertyp alltid finnas tillgänglig. Kontrollera när du svetsar att bakomvarande material inte är brännbart. När Stefan är klar med svetsmomenten går han över till att laga en rostskada på torpedplåten. Den här skadan har någon försökt att reparera tidigare. Färg och gammalt spackel slipas bort för att blottlägga skadan och möjliggöra svetsningen. Noga passa in biten underlättas själva svetsningen, dessutom minskar efterarbetet. Innan Stefan monterat skärmen för gott har han rostskyddsbehandlat runt svetsstället. Så är det dags att ta itu med rosten vid bakdörren och bakre hjulhuset.
Här gäller samma arbetsmetodik som tidigare. Rita av ekonomidelen och med hjälp av slipmaskin och bågfil kapa bort de skadade delarna. Där ekonomidelarna ska svetsas fast måste man slipa rent först. Här förbereder Stefan ekonomidelen genom att borra hål för svetsningen. Här kontrollerar han så att de olika ekonomidelarna sitter på rätt plats och att dörren passar. Vid svetsning genom de förborrade hålen kan inställningen ökas med ett steg. Det har du gjort bra. Nu är du värd en öl för. Tack. Varsågod. Det gick faktiskt lättare att svetsa än vad jag trodde. Den har varit till stor hjälp. Tack så för lånet, Ove. Ja, varsågod. Och nu är det bara spacklingen kvar. Ja. Med Stefans förkunskaper och Oves hjälp blev det här jobbet klart på 2 dagar. Den här lilla mixvetsen från AGA Norweld finns i 2 utföranden. Dels den här för 220 volt enfas och 10 ampere trög säkring. Och dels en trefas 380 volts variant. Hos AGA Gas försäljningsställen över hela landet finns den skyddsgas du behöver. För bilplåt väljer du AGA Mix AK20. Innan du monterar flaskregulatorn, renblås flaskventilen. Skruva fast regulatorn och kom ihåg packningen. Anslut gasslangen. Stickproppen ansluter du till 220 volts jordat vägguttag.
Till tunnplåt passar 0,6 mm elektrod bäst. Elektroden finns på 5 kilos bobiner. Innan du monterar elektroden i miggen första gången, läs instruktionen noggrant. Återledaren ansluter du med klämman. Det är viktigt att du har god elektrisk kontakt till arbetsstycket. För att skydda dig använder du svetshjälm och svetshandskar. Inställningen av din Viking-mig är enklaste tänkbara. Ett av de fem stegen ger dig direkt en användbar inställning. AGA Norweld har ett paket med proffstillbehör för dig som har köpt en MIG-svets. Där finns en regulator AGA TM44 Argon, 5 kilo spolad elektrod 0,6 mm som räcker till mer än 3,6 timmars svetsning. En svetshjälm som yrkesfolk använder och svetshandskar. Kom ihåg, innan du börjar svetsa, läs igenom instruktionen. Svetsanvisningarna där ger värdefulla tips. AGAs MIG-svetsar kan du köpa hos AGA Norwells återförsäljare inom bland annat järn- och maskinfackhandeln och AGA Norweld.